Nu i november är ju den största tillställningen det här året för alla vi framgångspodden-personer. Jo, det är ju framgångsshowen som jag kommer ha i Stockholm, Göteborg och Malmö. In på framgångspodden.se och säkra upp din biljett. Det vore svinkul att ses där. Jag är så jäkla laddad. Nu kör vi igång veckans avsnitt. Varmt välkommen till framgångspodden, Johannes Hansen. Tack så mycket. Kul att ha dig med. Det är väldigt kul att vara tillbaka. Det har varit några gånger nu. Aha. Och jag var och kollade på det igår också. Det var jävligt häftigt. Det var kul att se. Det var härligt att höra där. Ja, det var gripande och lärorikt. På vilket sätt då? Ja, vet jag. Det gripande då? Vad är det gripande med att se Open Sessions? Nej, men det är att du är jävligt oväntad. Du gör lite... Du är inte svensk av dig. Du är mer amerikansk. Okej. Okay. Ja, jag inspireras ju väldigt mycket av att, jag menar, dels av amerikanska förebilder såklart har jag haft över tid. Men att snarare prata om saker jag ser, det har ju varit kompassen för mig. Mer än det handlar om att skapa ett innehåll som är bara underhållande och som man känner, det här kan jag hänga med på. Utan jag skulle verkligen vilja bjuda in människor i min värld av vad jag träffar på dagarna, vilka problem jag möter och på vilket sätt man faktiskt löser livsproblem. Men mer då, vad träffade du då? Eller vad? Det var väl mycket av de grejerna också vi ska prata om idag. Alltså med mod och rädsla. Mm. Det fanns ju mycket så spännande grejer kring. Mm. Så vi kan ju... Det var ju också kul att höra liksom på dina så här personliga grejer. Vad du har varit jäkligt rädd för och att, alltså du är ju en krigare. Du har ju jobbat hårt för det du har och har slitit hårt i det. Jag och många som lyssnar nu har ju hört på din historia förut. Så att man vet ju att du har inte fått saker gratis direkt. Och du är på ett... Du har jobbat hårt för det och du har kommit väldigt långt. Men du jobbar också fortfarande jävligt hårt. Mm. Och du får ju rätta mig om jag har fel, men att du tar inte saker för givet. Det är ett så här ständigt... Liksom nötande, som det är för alla. Ja, verkligen. Och det är ju det som är... Ja, men såklart ett perspektiv som är viktigt att komma ihåg att det tar aldrig slut. Men det är ju inte alltid kul heller. Det är inte en härlig känsla att inse att det krävs så jävla mycket av dig att fortsätta utmana dig själv hela tiden. Alltså jag gillar det där du pratade om igår, en grej. Det var någon som sa att... Det var någon som sa att den inte tyckte att resan var så himla rolig. Att den tyckte det var jävligt jobbigt. Mm. Att den mådde dåligt. Ja. Du förklarade det på ett väldigt bra sätt. Hur det är att vara framgångsrik och sträva efter framgång. Just det. Kan inte dra den grejen som du sa då? Vad var det för frågeställning? Frågeställningen är snarare, eller det var en frustration av att... Jag mådde bra. Ja, eller man vill väldigt mycket. Att säga, jag vill mer än jag har idag och det går alldeles för långsamt. Jag vill inte vara med om den här jobbiga upplevelsen av att det går långsamt. Och det svaret är ju, till att börja med så är inte det ett problem i sig. Att du vill mycket och det går långsamt. Utan det vill ju alla, det är kärnan av drivkraft. Alltså jag menar, om du vill mycket höga ambitioner så kommer du alltid känna att fan, jag vill så mycket mer och det går alldeles för långsamt. Så det är i sig inget problem, även om jättemånga känner igen sig i det. Problemet är ju snarare vad som händer med dig när du upplever att det går långsamt. Om du blir sjukt frustrerad och så känner du att det här är skit. Liksom. Jag vill inte vara med om de här känslorna. Och tyvärr ofta så bygger man upp en frustration och så riktar man den frustrationen fel. Det vill säga, istället för att tänka, om jag har höga ambitioner, då betyder det att jag vill saker som jag inte har gjort än. Och jag vill åstadkomma bättre grejer än jag har idag. Vilket betyder att jag måste bli bättre än jag är idag. Så därför kommer jag behöva göra saker som jag inte gjort tidigare och som jag kommer vara otillräcklig inför. Alltså det vill säga att jag kommer behöva ta på mig saker som jag inte kan riktigt så bra än. Och det är ju kul. Nej. Det är fullt med prestationsångest. Och du kommer känna, är jag bra nog för det här? För att du är nog inte bra nog för det än. Eller hur? Ja. Så att du behöver ta dig an saker för att växa. Precis som om du går ner på gymmet och ska lyfta tyngre vikter än du egentligen pallar. Vilket gör att hela den resan
är så viktig att trycka ansiktet på någon som säger jag tycker inte om den här känslan och säga men vem har sagt åt dig att det ska kännas bra och utvecklas? Eller hur? Så att snarare gå med på de tjänsterna och inte när man bygger upp frustration rikta det mot andra människor. För det som är vanligt i ledarskap eller, jag menar, även om du inte leder andra människor när du ska leda dig själv, att du börjar tänka det är någonting som är fel här och det är fan inte jag. Det är någon annan. Det är livet, det är liksom förutsättningarna jag har, det är samhället eller det är den personen. Och så riktar man all frustration dit. Och det fryser dig liksom, det gör att du fastnar. När fokus borde ligga på vilket sätt kan jag bli bättre i det här. Så men att påminna sig själv om det kommer ju såklart självupplevt också hela tiden. Jag pratar ju lika mycket med mig själv när det handlar om de sakerna. Och hur jag själv har blivit både coachad och fått rådgivning och bra lösningar på saker. När man känner att jag förtjänar så mycket mer. Liksom. Nej, du gör inte det. Du är inte där än. Nej, och sen det här. Men det tycker jag satt liksom jäkligt bra. Det var kul att höra på det du sa precis, att det behöver inte kännas bra att utvecklas. Det behöver inte kännas bra att ha höga mål och vara inne i det här och bara jobba för det hela tiden. För att det är ju förändring hela tiden. Vem har sagt att förändring är att man mår bra av förändringar? Alltså att ska man sträva efter att nå sina mål så kan man inte förutsätta att man ska må bra på vägen. Stundtals i alla fall. Man kan inte konstant inte må dåligt. Det kanske är totalt fel mål. Men att man ska känna att det är en tuff resa man har inför. Ja, det känns inte alltid bra. Nej, och du har en poäng där, absolut. Men det viktiga blir ju om man är intresserad av att uppnå saker, vilket de flesta av de har stora ambitioner, som väldigt få har uppnått. Alltså man tänker, jag ska nå saker som är unika, liksom. Och sen får man för sig på några vänster att det ska sen också vara enkelt att ta sig dit. Och att du själv typ förtjänar det ganska tidigt. Det gäller att förstå, om du söker de där otroligt speciella sakerna så kommer det vara krävas enorma saker av dig. Och hade jag tidigare fått höra, för det, jag tänker nämligen, hade jag haft mentorskapet och jag tidigare fått höra så här, om du vill gå efter de här målen du har nu, då kommer du känna dig otillräcklig och ha prestationsångest i en 10-15 år. Det kommer inte gå över på ett eller två år. Det hade varit bra för mig, för det som hade hänt då var att jag tidigare började jobba som jag gör nu med att hantera prestationsångest istället för att fly från den. Istället för att tänka att den ska inte vara där eller det är fel på mig. Och snarare tänka, okej, i mitt jobb, i mitt liv kommer jag ha kontinuerlig prestationsångest. Hur ska jag bli bra på att hantera den? Exakt. Hur ska jag kunna bli bra på att zooma ut i perioder? Hur ska jag kunna bli bra på att meditera, kanske träna, checka ut helt, ta varma bad, massage. Eller bara liksom umgås med vänner och checka ut. Bry mig inte i att jag har stora problem i bakhuvudet. Alltså det vill säga, det som jag upplevde när jag träffade människor som jag ser upp till mycket tidigt. Så slog det mig, fan vad bra de är på att ha enorma problem och ändå gå hem och släppa det. Istället för som jag då gjorde, tänkte på det hela tiden. Och ifall jag tidigare får höra det i min resa så kan jag bli bättre på just den träningen istället för att tänka, jag ska gå i mål och en dag kommer jag inte känna jobbiga känslor längre. Vilket inte kommer hända. Eller så här, jobba bort alla problem, för att det kommer inte gå. För att är det så att du sitter på det här bolaget, du träffar ju mycket företagsgrundare och vd:ar och så här, höga chefer, det är så här, okej, ditt jobb är, du får de här x antal 100 000 i månaden, och ditt jobb är att stå emot det största skiten av problem i alla olika eror på absolut alla olika avdelningar, och det är ditt jobb som du har valt, och det är ditt jobb som du har spenderat de senaste 20 åren på att få, och det är så det kommer vara framöver. Du kommer inte sitta och käka pigelinglassar och kolla på Netflix hela dagarna liksom. Det kommer inte vara så. Och kärnan till och med av en verksamhet är att man löser andra människors problem. Att ändra den kontexten eller se saker på det sättet har betytt så mycket för mig. Att tänka så här, okej, om jag vill nå större framgång, vad jag är intresserad av då? Då är jag intresserad av att bli en person som kan lösa större problem. Det är kärnan av framgång. Det är kärnan av att vara värdefull för andra människor. Så att du vill inte önska att de försvinner. Du önskar att de blir större för varje år som år. Så ju större problem du kan lösa, ju bättre du blir och har resurserna i dig själv för att lösa större problem, ju mer framgång kommer du uppnå. Så det är snarare så här, att ha en idé om den här paradistanken en dag eller som många fortfarande lever i. Jag ska gå i pension och så ska det bara liksom vara allt sandstränder. Liksom, och så är det, liksom, det är en meningslös tanke. Snarare bli väldigt stark så att det som du tidigare såg som problem är fortfarande problem, men vikterna är inte så tunga längre. Jag tänker samma sak på styrka i gymmet. Jag menar, när du har tränat dig själv över tid så går du fortfarande ner och lyfter vikter som är tunga. Men du är så stark som känns inte tunga längre.
Exakt. Det är väl samma sak med problem. Alltså när du blir starkare mentalt så kommer du lyfta saker som fortfarande är tungt. Men du är starkare, därför känns det lättare. Ja, så är det ju verkligen. Det var när jag gjorde min liksom, första år som på entreprenörsbusinessen. Så var det ju konstanta problem hela tiden. Och man hade ju ångest efter allting. Den första personen som sa upp sig, ångest, hela mitt liv, sömnlös natt, katastrof, det här. Mm. Hur ska det funka? Men sen så går man igenom alla de här grejerna en gång. Och sen nästa gång de händer så är det inte lika farligt. Nästa gång. Så det blir ju verkligen så. Man lär sig. Och då är det ett helt annat perspektiv för dig. Så nu du går in i en verksamhet så förstår du att, och till och med kan vara bra på att förutse problem. Och det är det som blir inspirerande. När man är så här, okej, det är rimligt att vi kommer ha de här 4 eller 5 problemen. Och ju bättre jag sätter att jag förstår det tidigare, ju mer kan jag vara proaktiv och snarare, du vet, till exempel du har en rekryteringsstrategi så att när folk säger upp sig eller vi behöver säga upp folk så har jag redan folk på kö. Eller du vet. Man blir smartare på att liksom lösa problem mer proaktivt. Och dela nyckeln till att även kunna rusta sig själv, fast göra det med ett fokus på sig själv. Folk blir bra, jag menar, blir du professionell, är du duktig på någonting så blir du bra på att förutse problem i verksamheter eller i ditt jobb. Men oftast är vi rätt usla alltså, på att titta på samma saker, så här, förutsägbara problem i vårt liksom, personliga liv eller rädslor vi har vi ska utmana eller livsproblem som vi kommer inför. Så vi planerar liksom inte upp vårt liv på samma sätt som vi gör verksamhet. Men av de du har träffat, om du skulle dra liksom någon av de vanligaste sakerna som folk har för typ av problem som är inom ledarskap och sådana grejer. Alltså vad är ett av deras vanligaste problem som de kommer till dig med? Och vad är den vanligaste lösningen på ett av de vanligaste problemen? Mm. Alltså jag menar om det kommer en företagsledare som har 100 anställda och säger så här, man är jävligt dåligt, den är stressad, den känns otillräcklig. Om det nu är den vanligaste. Mm. Men, och vad är liksom en av de vanligaste nycklarna till, okej, du får lösa det på det här sättet. Just det. Men först tycker jag att det är värdefullt att kunna göra förflyttningen, för att ett tema vi kommer cirkulera kring är ju rädslor idag, tänker jag, och att utmana rädslor. Så skulle jag först vilja göra förflyttningen till att börja förstå på vilket sätt alla problem ändå landar ofta i rädslor. När jag pratade om rädslor, det skrev min första bok, Fucker of Fears, så upplevde jag när jag kom ut och började prata om rädslor framför en publik, så var det direkt så att de flesta instinktivt tänkte, men jag är inte rädd. Alltså det vill säga, jag har inte flygskräck eller torgskräck eller fobier som jag känner till eller som är så stora. Och missade hela poängen av att en stor del av problemen vi upplever i vårt liv har en botten som är rädsla. Och ifall vi blir bättre på att utmana rädsla kan vi lösa problem. Det vill jag ta som en som så här, preframe eller en idé inför. Och det vanligaste eller så ledarskapsproblemet skulle jag säga, det är att man snarare känner att man skulle behöva träna sig själv mentalt. Eller man skulle behöva bli mer proaktiv för att man känner att du vet, allt händer och man vill styra upp det bättre. Fast man har inte kommit med någon du vet, specifik formulering på vad problemet egentligen är. Det skulle jag säga är det vanligaste. Man snarare tar kontakt för att så här, jag har hört dig eller jag har sett dig göra de här sakerna. Jag skulle vilja komma på en introduktion och snarare hjälpa till att reda ut vad är det som jag står inför, mer än det handlar om att jag kommer med någonting specifikt, det skulle jag säga. Men i väldigt stor utsträckning brukar det landa i någonting jag kallar för någon form av så här, styra upp livet eller skapa någon form av emotionell buffert kan man kalla det för kanske. Det vill säga att man känner att man ligger och pressar sig på gränsen hela tiden, både kalendermässigt och i, liksom, i belastning. Man har för mycket på sitt bord. Absolut. Och man har 5 saker att göra, men man kan inte göra 5 saker. Man kan igen, tiden säger att man kan göra 3. Men man försöker gå för alla 5. Och man gör det på bekostnad av allt i sitt liv. Det ska jag säga. Och vad är det enkla jobbet då? Om jag skulle ge den utmaningen till dig och säga så här, jag har 5 saker, jag kan bara göra 3. Vad ska jag göra? Ja, det blir väl att göra 3 då. Ta bort 2, ja. Och du känner ju igen det eftersom du också har en värld som är helt full, eller hur? Exakt. Så är det så här, okej, okay, så hur går jag med på att ta bort 2? För det första folk säger är ju, ja, det vill jag inte. Fast är det inte många ändå som gör det lite automatiskt? Jag tänker så här, hur många är det inte som sakta men säkert plockar bort familjen? Det är helt rätt. Som helst. Det är helt rätt. Att det blir på något sätt, är det någonting som ligger där, man tar för givet. Och det är inte viktigt. Alltså det är ingen budget som ska uppfyllas på det sättet. Mm. Det är inga anställda som kickar sparken och klarar mål. Och sen rätt vad det är så har man tagit bort punkt 5. Fast man själv inte vet om det. Fast den ger också ångest.
konstant hela tiden. Mm. Det kan jag tänka mig ganska vanlig. Absolut, och du var ju med igår på session där vi pratade om det. Mm. Och personen som delade med sig om just det, att han kände att relationer inte var en del av hans liv. Att han började prioritera bort det, eller alltid prioriterade bort det. För han fyllde bara på och så försvann relationer. Och vad var kärnan där? Ja, men för många är det ju så att relationer är ju inte så tydliga. Jag tycker att den bästa liknelsen, eller snarare så här, insikten till varför det är så här, är för att de flesta på riktigt sätter inte mål i sitt liv. Utan de låter andra människor sätta målen åt dem. Och det är kunden eller chefen som är egentligen de enda beställarna du har i ditt liv. Det är sällan du har en partner som beställer saker av dig. Till slut kanske du får det. Därför att du liksom misshandlar dem så hårt så länge. Så då säger de, nu får du ju för fan komma hem den här tiden och vi måste göra det här, annars är det slut. Liksom. Men de flesta har en beställare som är kund eller chef. Och då är det de målen man går för. Och det är de som säger, här har du 5 saker att göra. Och så går du på dem. För att det är också enkelt att förstå. Och vad har man liksom lagt mest tid på att formulera förväntningar någonstans i jobbet? Så det är tydligt. Man förstår vad det betyder att göra någonting i jobbet. Så det är lätt att gå på. Och när man väl sätter igång ett eget projekt då, vilket oftast är träning, också ganska tydligt att gå på. Eller hur? Du har en PT som säger till dig exakt det du ska göra. Du ska lyfta sig. Lätt att mäta. Relationer är svårare att mäta. Nej, framförallt om man så här, råkar ha en lite allt förstående person som lite mer förstående än för sitt eget bästa. Att den klagar inte på allt i början. Och den märker att nu är den borta 3 kvällar, 4 mm. kvällar. Nu är den borta 5 heldagar och 6 deldagar. Kommer hem varannan och rätt vad det är så är det bara strul av allting. Ja, men den älskar ju dig också, eller hur? Den älskar ju dig. Så den ser ju att ditt bästa. Ja. Din chef säger att du måste ha 10 dagar borta nu. Det är sällan chefen älskar dig. Så är det. Utbytbar. Medan din partner älskar dig och ser dig så här, fan, han får ut det här ur det. Titta vad glad han blir. Eller han får förverkliga sig själv. Jag vill inte ta det ifrån honom. Såklart. När då ändå ett stort jobb är att börja prata om förväntningar även där. Och också gentemot sig själv. Hur vill jag vara? Vad betyder det att vara en bra farsa? Vad betyder det, liksom, eftersom både du och jag har haft farsor som absolut inte varit särskilt bra? Liksom. Vad betyder det att vara en bra farsa? Så är det. Vad betyder det att vara en bra partner? Vem vill jag vara, liksom? Men vad fan, ditt jävla jobb att sätta igång. Det är svårt att sätta igång det där. Jag hörde en grej bara häromdagen som jag tyckte ändå var rätt bra. Att om man skulle se sig själv när man är typ 100 år gammal eller något sånt där. Och se sig själv. Ja, det finns olika varianter på det här. Men vi tar på en begravning. Vad man vill att folk ska minnas på sin egen begravning. Mm. Vad vill man att folk ska prata om där? Mm. När allt varit. Och vad skulle folk hålla i talen? Om en själv. Mm. Då ser man någon typ av bild. Så att men den här personen vill jag vara. Och då kan man ju börja gå till hållet i alla fall. Att om det är så att man reagerar på det här sättet på någonting. Eller man gör alltid så här. Men det kanske är en egenskap man sakta men säkert vill få bort. Mm. Ens, eller har de här värderingarna. Men de kanske man inte vill ha att någon ska säga på sin dödsbädd. Eller att folk ens ska tänka. Nej. Något sånt, när man inte är där. Så det tycker jag var en så här bra övning. Om man inte har aning om vem men man är. Den är jättebra. Och det är ju en kompass. Alltså det är en så stark bild att se en begravning. Eller det blir så starkt till plötsligt. Så börjar man tänka på vad folk säger i talen. Eller så börjar man tänka på vilka människor kommer sitta där också. Och vilka kommer inte sitta där. Eller hur? Vilka är det som man hänger med idag som är så här, man kanske inte, som inte kommer lägga tid ens på att gå dit. Och jag tycker det är värdefullt när vi pratar om det här. För jag vill ge lite kontext på det. Sitter man och lyssnar på det här så är det också lätt att avfärda sådana tankar så lätt. Alltså den där typen av övningar. Och jag tänker anledningen är det. Sitter jag tillsammans då med en beslutsfattare som kommer in och så säger de så här att jag vill ha hjälp att reda ut de här sakerna. Och så ställer jag frågan då. När man visar då uttryckligen att man inte får sitt liv att gå ihop. Och så säger jag någonting i stil med, ja men gillar du hur det ser ut då? Nej, det gör jag inte. Okej. Okay. Så vad skulle du vilja då? Och då är det ju tyvärr vanligt att man säger, nej men det där orkar jag inte tänka på. Jag tror många kan relatera till det. Man vill inte ta tag i problemet. Nej, men, för då säger jag så här, jo men varför då? För mitt jobb är utmanande. Varför vill du inte tänka på det då? Ja men om jag börjar tänka på sånt där, då kanske jag inte vill göra det här. Nej, okej. Okay. Så då kanske vi ska börja närma oss det då. För det du egentligen säger indirekt är förmodligen, du vill inte göra det här. Nej men det skulle få så mycket konsekvenser, eller hur? Alltså, direkt så blir man så rädd för vad skulle det här leda till? Vad ska andra tycka och tänka om det? Eller jag har lagt 15 år på fel väg. Precis. Jag kan inte erkänna för samhället, precis, att jag är på fel väg. Precis. Och precis som allting
så kommer vi dramatisera känslan av rädsla för mycket. Det vill säga, det som händer är om jag börjar ställa de frågorna som är jobbiga, och det märker jag som en sån stor anledning till varför de flesta håller sig ifrån rådgivning eller psykologi överhuvudtaget, för att man känner, om jag börjar närmare med de här frågorna, då kommer jag förmodligen riva upp allt och så kommer allting behöva bli helt nytt. Men det är någonting jag verkligen vill lugna de flesta i, att det funkar inte så. För att det som händer är att hjärnan blir rädd, så den tänker, ja, men då vill jag nog inte jobba med det här alls. Nej, jag skulle säga att en stor insikt i är, så mycket känslor kan bli så mycket bättre bara du närmar dig någonting och börjar prata om det. Det kanske är en förflyttning av att du kanske är, bara som ett exempel, du börjar 10 på måndagar och så är ditt liv på riktigt mycket bättre. Alltså det är små saker som kan göra en enorm skillnad på hur du känner känslomässigt. Därför att känslor kommer ju att bli starka. Frustration eller liksom tvivel eller vad det är för någonting. Men det är ofta ganska enkelt att hitta ritualer som meditation eller träning eller lite mer space där man känner helt andra typer av känslor. Och då är det inte så dramatiskt längre. Så det är värdefullt att börja närma sig saker och inte få för sig att jag vill nog ingenting. För det är det som händer om man jobbar väldigt länge under väldigt hög press. Så till slut tycker man ingenting är kul. Och så vill man ju sluta med alla och sluta på alla jobb. Och där vill man inte vara. Mm. Där har ju varit några saker som så här, jag har prioriterat alltid tills för ett år sedan då, tills från Elvis kom. Men sömnen har varit en hög prio för mig. Mm. Bara för att kunna köra på högt tempo länge. Träningen har varit hög prio. Det är så här, typ att de två går före allt annat. Mm. Alltså de går före allt. Men det älskar jag höra att du säger sömnen också. För det vet du också i kulturen av framgång som många pratar om. Ja. Så är det nästan skryt om att man sover lite. Så är det. Och det är ett sånt jävla problem. Jag träffar alldeles för många som typ är alltså korkade för att de sover för lite. Mm. För att de har liksom en ritual av att jag ska ändå gå upp tidigt. Mm. Men de är så trötta. Ja, men det vet du ju från att ha barn nu, att det är ju ingen rolig grej att successivt känna vad som händer när man inte sover. Nej, verkligen inte. Och sen så blir man så här ganska många procent sämre varje dag. Alltså man blir inte på samma hugg, man blir inte riktigt lika skarp, man blir så här, man är lite tröttare bara, som alla kan känna. Så att... Och det är en stor del, så här, det är en stor del av att få barn, absolut, full respekt för det, och det är en ny del i ditt liv som betyder så mycket, så det spelar ingen roll för dig. Men under tiden som du inte har det, så är det då många, framförallt unga män, som får för sig att så här, jag ska gå upp 4 varje morgon. Varför då? Kan du inte göra ett bra jobb under tiden du har först? Liksom, och sov lite längre. Men alltså, jag kan ju tänka det här, för jag är ju, innan jag skaffade barn, så jag var ju uppe 4. Så att, det var det, ja. Så jag tycker ju inte det är fel. Men då kommer man till den här grejen, som är så här, okej, hur fan i helvete kan du gå upp 4? Jag går och lägger mig tidigt. Ska du gå upp tidigt, så går du och lägger dig tidigt. Jag går inte och lägger mig 12:30 om jag ska upp 4 och går upp där, ställer 3 klockor och snusar på 2 stycken, går upp som ett jävla vrak och ställer mig och gör 4 armövningar och liksom checkar in, och sen så går jag in och kollar vad Paolo Roberto har gjort, för han är också uppe. Liksom, det är ju inte så det är. Då måste du lägga dig 9. Då kan du gå upp 4. Det är en livsstil helt plötsligt, eller hur? Det är en livsstil, för jag tycker just den grejen med gå upp tidigt tycker jag är fantastiskt, för att ingen är uppe tidigt och det är mörkt ute. Det är så här, det är inget mejl som kommer in, du har liksom 3 timmar innan världen vaknar. Och men då kan men du är full respekt för det, är du med? Om det är en del av en livsstil och man fattar grejen. Men när det är så här, ja, men jag går och lägger mig som du säger 12:30 och så går jag upp 4 ändå för att jag måste. Nej, liksom. Jag var uppe 4:46 brukar jag upp också, nu är närmare 5 än det. Jag ser nöjd över också, det är fantastiskt. Ja. Men, nej, men alltså, jag tycker den är fantastisk. Art, han är ju sjukast över. Han sitter här i film. Han sover ingenting, säger. Nej, men Art sover typ ingenting. När går du upp, Art? 3. Vad helvete. Han skämtar inte heller. Det är sant. Varför går du upp 3? Berätta varför. Halv 3. Det är som Sande säger. Det är helt tyst. Det händer ingenting. När går du och lägger du? Ja, jag försöker lägga mig innan 9. Och 8 liksom. Så 10 som möjligt. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Ja, absolut. Det är de. Full respekt. Ja, absolut. Art group 3. 12 ifall du vill. Bara du går och lägger dig. Men någon som du börjar gå och lägger dig 12:30 och går upp. Snart kommer man se. Då får du se 8. Art kommer gå upp 12:15 och går och lägger sig vid så här 5 och... Så här 16:30 på dagarna. Då får du fan se 8. Ring upp och skälla ut den. Gå och lägger sig vid 1 på dagen, för du ska upp vid 8 på kvällen. Nej, men jag... Det är ju sjukaste. Jag är så trött på sånt där. Förstår du perspektivet när jag tänker då? Varför? Eller?
Kan du fatta den ändå? Jag förstår, okej, okay, spacet på morgonen. Har full respekt för det. Men ibland är det så mycket varför. Jag får för mig så här, vad är, vad, för att jag ska bli mer framgångsrik, säger vissa. Ja, men, du är ju uppe på tider där folk inte ens finns. Så här, du ska ha kontakt med andra människor i alla fall. Ja, vi kan stöpa det, men ja. Ja, det är två mot en här mot i alla fall. Så att, fast du är ju andra sidan van med att kanske fler hundra mot en ibland. Precis. Så att du fixar det. Jag fixar två mot en. Du löser två mot en. Det är det du har tränat för. Igår hade jag 200 mot en. Ja, mm. Ja, liksom emellanåt blir det 200. Sen vänder du. Så är det. Det blir 199 med mot en. Jag vet inte. Ja, nej, men tidigt på morgonen, var var vi någonstans? Var var vi någonstans? Ja, vi var i förflyttning till rädslor. Och vi pratade om vad beslutsfattare i huvudsak har för utmaningar när det handlar om och kommer till mig. Och poängen jag snarare har är att man ser inte vanliga problem som rädslor normalt sett. Utan man ser det som att det här har typ på något sätt hänt mig. Och det vi vill göra och lära oss göra är utmana rädslor som ligger bakom. Mm. För det är inte bara så att det är beslutsfattares problem att få ihop sitt liv. Det är typ allas. Ja, och det är att så här, bestämma sig vad man vill med sitt liv. Igår hade vi en tjej på samma sätt som inte så här, jag vet inte vad jag vill. Sjukt vanlig fråga. Ja, otroligt vanlig fråga. Och jag säger ju oftast att det vet du visst. Därför att jag också får en möjlighet att då lära känna personen eller se personen kort. Men hon var verkligen så här. När hon var där så var hon verkligen, hon var mer, att hon inte, alltså hon vet mer än vad hon sa. Alltså om man skulle tänkt hemma, då skulle hon ändå kanske veta någon hint. Men hon satt där, ja, ingen aning. Alltså typ noll. Mm. Alltså noll. Ja, men noll kan du inte ha. Nej, men för att det är ett sätt att försvara sig själv. Exakt. Man ser inte det som rädslor normalt sett. Men det jag då snarare säger så här, okej, okay, så det vet du visst. Och så säger hon någonting med att ja, men samhället har så mycket tryck på hur man ska vara. Och då säger jag, det är inte samhället. Det är mamma eller pappa. Vem, berätta för mig vem. Ja, ah, det är mamma, säger hon då. Okej, okay, så vi går från att det är att jag inte vet vad jag vill till att det du egentligen säger är, du har upptäckt saker som du vill göra. Men mamma vill inte att du ska vilja det. Och ibland är det inte mamma. Dagen innan här nu i Obsession var det snarare att det var brorsan man inte ville svika. Så det kan vara någonting, att man har en föreställning om vad någon annan vill att man ska vilja. Och du själv vill någonting annat. Men då vet du ju vad du vill. Och vägen framåt är att gå på det du vill och inte det mamma vill. Men vad händer i nervsystemet då? Ja, såklart, du blir livrädd. Och det första som de flesta känner igen sig då, att man till och med blir ledsen. För det som har hänt genom sitt liv är att man har vuxit upp. Och man har i stunder där det har betytt mycket och vad känns till vilsen, vilket är helt rimligt, fått stöd av sin förälder. Det får man. Så ska det vara. Så att när man har känt sig skör och vilsen och undrat om man gör rätt eller fel, har man vänt sig till mamma till exempel. Så hon har funnits där och har det stora stödet. Sen växer du upp genom livet, sen blir du vuxen. Och nu ska inte mamma vara det stödet längre. Det är hela idén om att bli vuxen, stå på egna ben. Men vad som händer är så fort du känner tvivel, vänder du till mamma. Men nu, mamma vill säkert ditt bästa, men hon vill också skydda dig. Det är mammas natur. Så hon kommer inte gå med på att utmana dig på samma sätt som en bra mentor skulle gjort. Och då ska du söka dig, ta distans och gå ifrån mamma och hitta andra inspirationer och förebilder så du kan ta egna steg framåt. Och ta det samtalet med henne om att jag förstår och jag blir ledsen till och med när jag ska gå ifrån dig här nu och göra det här själv. Men jag måste hitta min egen väg. Det är sjukt viktigt. Det kan ju vara så att mamma inte har pluggat så mycket personlig utveckling än. Såklart. Och jag menar, ibland har du en sympatisk och bra mamma som fattar det direkt och bara säger så här, jag har full respekt för det, men det brukar vara du som kommer till mig. Så att jag bara ger dig svar liksom. Och nu behöver du börja hitta din egen väg. Det är lugnt, jag kan släppa här. Medan andra då som sagt kommer säga, vad menar du nu? Det här vill jag inte vara med om. Och då måste du vara tuffare. Men det blir sjukt viktigt för dig. För det som händer är om du inte börjar fatta de här egna besluten tidigt i ditt liv. På vad du själv vill. Det handlar om allt ifrån vad du ska söka någonstans. Och det spelar ingen roll vad du söker för utbildning eller egentligen om du flyttar vidare eller om du åker på en utlandsresa eller om du stannar hemma. Det handlar inte om vad du gör, det handlar om att du står på egna ben. Om du gör det och inte följer ängsliga vänner eller morsan så kommer du träna upp de mentala musklerna som det innebär att vara vuxen. Annars kommer du hänga på och tendera att fatta beslut på vad andra vill att du ska vilja eller vad som ger flest möjligheter. Och det kommer göra att du får en 30-års eller 40-års eller 50-års kris som är mycket brutalare. Därför det är inte en kris i ditt liv. Det är snarare att du vaknar upp och tänker, fan, nu ska jag börja fatta beslut. Det har jag aldrig gjort tidigare. Men det svåra som kan vara i de där lägena, det är att man inte vet vad man själv vill eller vad andra vill. För annars påverkan kan vara så stark. Att det var så här, det är så här 10 saker som man gör idag. Och man vet inte vilken av dem som man själv gör. Och vilken som man också kan finna sig i att det här är mitt liv. Det kanske inte är
ja, men bättre än så här. Det måste ju vara en vanlig grej också. Absolut. Du vill säga att du menar att man har en ambition eller en känsla av att man skulle vilja någonting mer och tycker att ditt liv inte motsvarar. Är det så du menar? Ja, jag menar att man gör massa saker. Man jobbar på ett jobb, man jobbar idag, sen så hänger man med en viss typ av folk. Man kanske pluggar någonting på sidan som man också gör. Men sen så känner man att helheten inte bara känns bra. Mm. Och sen så vet man inte vilken del av det som inte är bra. Då kanske man tänker så här, nej men om jag slutar träna på gym och sen börjar jag att simma istället. Mm. Så kanske, sen testar man det, man mådde fortfarande inte bättre. Så testar man, men då kanske det är fel på simningen, det kanske inte är det jag gillar. Och sen kanske det visar sig att det är jobbet. Eller så byter man jobb flera gånger, men det kanske visar sig att det är fel på partnern. Mm. Eller att det är så här att man vet inte vad det är som man... Som skaver på något sätt? Eller man vet inte vad som skaver eller vad man ska förändra. Jag förstår. För att man är bara vilsen. Alltså det tar en undersökning som visar att 85% är på fel jobb i Sverige. Mm. Alltså att det är så många som har suttit i en intervju, har sålt in sig själv på absolut bästa sättet de har trott att det här är helt rätt. Och sen så går de ändå och klagar över kaffemaskinen och hur dåligt allt är och bara vantrivs och känner inte att det här är inte rätt. Mm. Det här är fel. Och det finns... bara längta efter 5 när de ska gå hem. Men jag tycker att det finns flera lager av det här som jag tycker är värdefullt. En sak har vi redan varit inne på och det har varit de här små förändringarna som du pratar om. Alltså det vill säga, ibland kan små förändringar göra en enorm stor skillnad i hur du känner dig. Men jag skulle verkligen rekommendera att du går och pratar med någon. Alltså jag har aldrig varit så peppande som jag är under den här perioden när jag träffar så mycket nya människor till att säga, gå i KBT eller gå och prata med någon som bara är duktig vägledare eller gå liksom och träffa någon mentor som du har förtroende för. Så här, gå och hjälp, alltså red ut dig själv. Det är så värdefullt att fatta att det finns metoder för det här. Alltså man kan bli bra på att se vad du regelbundet tenderar att återkomma till för problem. Och vi kan göra skillnad på vad som är strukturella problem, alltså det vill säga att du är på fel jobb. Och vad som är mentala, alltså det vill säga tankemönster du har. Vi kan se skillnad på det. Och vi kan också testa fram för att se när du bytte jobb då och se skillnaden i förflyttningen. Vad har hänt här? Var det bara att du hittade till skitjobb egentligen för dig och ska söka dig vidare igen? Eller är det så att du tenderar att aldrig bli nöjd på grund av att du har den här typen av tankemönster? Och då kan vi gå in till kärnan av vad många har för problem idag. Och det är att de inte är intresserade av, i den utsträckning de skulle behöva, av vad som känns bra, utan vad som är en bild av vad som skulle varit bra. Det vill säga, eftersom vi befinner oss i flöden hela tiden och har en idé om att mitt liv ska vara en kombination av de 5 största profilerna jag följer till exempel. Eller du vet, absurda målsättningar. Men vi har en föreställning om att när jag är på den där paradisön eller har det huset eller bilen eller kanske har den där livsstilen som jag fått för mig, då kommer allting kännas bra. Vilket gör att det som har hänt är att det som ska driva oss är ju målbilder. Vi ser bilder framför oss, alltså det här ska vi vara. Vi måste kombinera dem med att bli intresserade av vad är en kalender i min vardag som jag trivs med. Det är en övning som fler skulle behöva göra. Vad tycker jag är aktiviteter eller jobb jag gör som jag förlorar mig själv i? Vad är riktigt kul? Eller vilka människor, vilket sammanhang gillar jag att vara med där jag känner så här, tiden så här, går hur fort som helst. Jag älskar ju det här liksom. Och att börja bli upptäcka de delarna av sig själv som snarare är en ganska värdefull kompass i vad trivs jag med istället för hur skulle jag vilja att mitt liv såg ut. Den förflyttningen är otroligt värdefull när det börjar handla om att hitta de här förändringarna. Men det kan en skicklig liksom, terapeut, bollplank, mentor, alltså det är ingen svår metodik. Så det kan man lära sig ganska snabbt och bli bättre på. Istället för att jaga vidare. Och så fort man har börjat känt de här sakerna första gången tycker jag man ska sätta igång med det. Istället för att vänta i 10, 15, 20 år och tänka när jag ändå går i mål på allt det där, då ska jag lösa mina känslor. Det är bättre att lösa dem direkt så att du blir bättre på att förstå dig själv. Det är det ena. Sen har vi ju det sista och det är förväntningarna på livet. Du var inne på det kort. Din förväntan om att du ska leva i evig eufori är ju ganska naiv. Eller hur? Det vill säga att du ska vakna upp på morgonen och konstant bara känna en känsla av total glädje jämt. Det är absurt. Mm, eller tunga droger som håller i någon dag innan man dör. Precis. Nej, men det är ju det liksom. Man skulle kunna göra det. Droga sig själv hårt som fan över lång tid. Då skulle man kanske fixa det. Men annars så är det ju så att vardag är vardag. Livet är i stor del vardag. Som är okej. Okay. Du har ögonblick där det är så här. Fan vad jag älskar den där personen och träffa den. Eller vad kul det där är. Och sen är det vardag igen. Och så fortsätter det vara vardag.
då så är det ganska härligt. Och vi vill söka mer en tillfredsställelse med saker vi gör. Än vi vill söka en kick av lycka hela tiden. Så det finns också en förståelse för vad som är rimliga förväntningar på livet. Ja, men Johannes, om det är så att man inte har någon som helst aning om vad är det man ska göra för något. Om man är, känner sig själv att man är på en rätt pissig, omotiverad del i sitt liv. Vad ska man göra? Ja, men jag tycker att det finns flera lager av det där. Det finns en tydlig utmaning som jag möter nu regelbundet. Både i liksom klientsamtal men även med publiken. Och det är att anledningen till att man inte hittar det man vill är för att man inte kan släppa någonting. Och det är en viss typ av, det är en lite skillnad på psykologi där. Och det skulle jag säga är, ja, men ta exemplet, var en kille i förrgår som hållit på med sport över lång tid. Sen blir skadad och kan därför inte göra det längre överhuvudtaget. Och är fortfarande nu på en plats efter ett par år, tror jag. Där han säger, jag vet verkligen inte alls vad jag ska göra för någonting. Och då behöver han göra ett jobb först innan det går att börja upptäcka. Och det är förflyttningen. Och det är exakt samma sak när du är i en relation. Men vi kan komma till det snart. Det är förflyttningen från att det som händer i hans nervsystem när han ska gå vidare. Att han tänker att nu ska jag hitta någonting som jag känner likadant för som jag kände för sporten. Och det är fel att tänka så. Och anledningen är att han kommer inte hitta det. Därför att det var någonting han förmodligen skapade en relation till tillsammans med hans föräldrar tidigt i sitt liv. Liksom det är nostalgi, det är så mycket laddat kring det där. Han har gjort det så länge och haft en vision om att han skulle bli bäst i världen på det över så lång tid. Och sen så bara tar det tvärslut liksom. Och nu helt plötsligt så börjar han tänka, jag ska hitta någonting som jag känner samma sak som jag kände för sporten. Men det kommer inte hända. Så det han behöver göra först är, och det vet i det här fallet då, så behövde han ens gå med på att det var över. Han hade liksom inte accepterat den. Han var fortfarande arg på livet. Och det kan vi ju alla vara med om i situationer eller perioder eller till och med om en hel uppväxt ibland. Att vi liksom förbannade på det orättvisa i att livet ens har gett oss den här skiten liksom. Mm. Men det är så viktigt för att kunna hitta positiva känslor igen. Att jobba igenom det först. Och där återigen så är det smart med samtal. Eller att bara för en egen skull inse att du kanske bara jagar på nu utan att ens bottna i att det är över. Och känna den sorgen över det. Så att du kan acceptera att det är så. Och sen vill du inte hitta tillbaka. Du vill hitta fram till någonting nytt. Och det är läskigt i sig. Vem är jag nu? Liksom identiteten var ju att du var i sport. Och nu ska du börja fundera på vem är jag i någonting nytt. Så du måste börja prova dig fram. Men först måste du gå med på att du inte ska hitta tillbaka. För det är det som händer ofta i relationer också. Du har varit nykär eller det var första förälskelsen i ditt liv. Ni kanske gifte er och sen tog det slut. Och nu vill du hitta tillbaka. Du kommer inte hitta tillbaka. Du måste hitta fram till någonting nytt. Det kanske till och med vara bättre än det du hade. Men du måste gå med på att upptäcka nya världar. Och det är konkret en tröskel du måste över. Du måste utmana dig själv till att göra det. Så det är en typ av problematik. Och där är det ganska vanligt att man formulerar sig som du sa. Man känner att livet är piss och hittar inte vad man vill. Då måste man gå vidare. Men för någon som är typ kanske ganska pepp men också känner att de inte vet vad de vill. Då är det oftast bara en av tre kategorier. Och den första är att man vet precis vad man vill när man är inspirerad. Men sen blir det jobbigt och då låtsas man glömma bort det. Det vill säga att det nervsystemet gör är att när det blir, ha, behöver jag göra det här? Då säger man, jag vet inte vad jag vill. Förstår. Okay, och de vet vad de vill, så det de ska göra är faktiskt utmana sig själva. Det är väldigt konkret. De ska ta ett nästa steg mot det de faktiskt vill. Sen finns det de som vet precis vad de vill när de är inspirerade, men det leder till inre konflikter. Precis som jag var inne på tidigare, tjejen som hade en mamma. Det vill säga, det första som händer är när du tänker, jag vet vad jag vill, shit, det har konsekvenser. Jag kanske måste flytta, jag vill fortfarande vara nära min familj. Eller, om jag gör det här, vad kommer de tycka? Så det blir inre konflikter, och därför blir det ett problem för en. Och rådet där är alltid samma sak. Du ska göra det du vill ändå. En tydligt exempel var nyligen. Någon som vill plugga juridik. Och jag säger, eller hon först säger hon, jag vet inte vad jag vill. Då säger jag, men det där, det känns inte ens som att du bottnar i den kommentaren. Det vet du nog visst. Så. Hon bara, kanske jag vet, men, ja, men berätta då vad det är för någonting. Ja, men jag skulle vilja nog jobba med det här. Okej, okay? Så varför tar du inte nästa steg då? Hon bara, men då kommer jag kanske eventuellt behöva flytta sen. Kanske eventuellt behöva flytta. Redan nu har hon börjat spela upp massa scenarion liksom på vad det skulle betyda. Ja, men vad är nästa steg då? Så? Ja, men det är att jag söker till utbildningen. Så du har inte ens sökt till utbildningen för att du kanske eventuellt skulle, är du med? Man hittar på
inre konflikter som blir större därför att man bara spelar upp dem på det sättet. Du ska göra samma sak där. Du ska utmana dig själv och faktiskt ta steget. Och sen får du lösa förutsättningarna senare. Och den tredje kategorin är att du vet faktiskt inte vad du vill. Men du gör heller ingenting för att ta reda på det. Det vill säga att det har blivit bekvämt för dig att säga till människor. Du får ofta sitta i sammanhang runt fikabord med andra människor som inte heller vet vad de vill. Och säga, jag vet inte vad jag vill. Och så säger alla, nej, jag fattar precis. Jag vet inte heller vad jag vill. Nej, jag vet inte heller vad jag vill. Men kaffedäckligt. Kaffedäckligt, ja. Man gräver ner sig då i en kultur som liksom blir passiv. Istället för att ta rygg på människor som vet vad de vill. Det bästa du kan göra för att veta vad du vill, det är att befinna dig runt andra människor som vet vad de vill. Inte runt människor som inte vet vad de vill. Därför att det som händer är att det smittar av sig. Och ganska snabbt, så även om inte du vill som de vill, så kommer ditt nervsystem börja förstå hur man gör när man vill saker. Och då behöver du börja prova dig fram. Så det bästa sättet att göra för en person som inte... Igår var det någon som ville bli bonde, var det inte så? Jo, hon hade... Getbonde. Getbonde var det, hon sa. Och poängen där var ju så här, du ska behöva inte sälja ditt boende och flytta ut på någon gård. Utan så här, om du har en idé om att det kanske är det, ja, men var då hos en getbonde en vecka under 2 somrar i rad och känn ifall det där är en känsla som du vill vara med om eller inte. För att jag får ju möjligheten nu att hjälpa folk att hitta de här inspirationerna de får och sen börja checka av listor. Ta en lunch med 3 stycken som jobbar med det du tänker att du kanske skulle vilja göra. Om du ska välja vilken utbildning du ska gå på, det bästa du kan göra då är att titta på folk som har gått de utbildningarna och sen vara på deras jobb. Ska jag vilja vara här? Känns det här som en person som jag har gått en utbildning som jag skulle vara? Alltså, hjälp ditt nervsystem att vara på plats så du kan börja utvärdera. Det är så man kommer fram till vad man vill. Mm. Nej, det är inte svårare eller lättare än så. Nej, det är som... väldigt mycket handlar ju om vad jag tycker som du också inne pratar om, att man ska vara en doer, att man ska göra något. För då kan man ofta gå åt rätt håll. Om man startar ett företag så är det ju väldigt sällan det blir så som man har tänkt sig från början. Men det viktiga är att man som där, skickar in F-skattsedeln, skickar in de grejerna för att starta det här företaget eller göra det. Eller man börjar på någon typ av idé. Det kan vara att man startar en webbshop och börjar sälja kläder från Thailand som man köpt in billigt. Men sen så lärde man sig all logistik. Hur det ska funka, hur frakterna ska sköta. Och rätt vad det är 20 år senare ett logistikföretag, kanske ett av de största. Fast det har ingenting med kläder att göra längre. Mm. Och då hittar man sina nischer och sånt också. Eller så lär man sig bara massor av livets misslyckanden. Men som blir ovärderliga lärdomar. Och sen nästa grej blir... Och hela dor-grejen som du säger, man har ett nervsystem som är förflyttning också. Vad är det du vill ha som människa om man ska gå så här grundläggande saker för tillfredsställelse? Du vill flytta fram saker. Du vill känna att du är i rörelse. Du kan ju bryta ner det. Det finns ju så många teorier som menar på att det är det som är lycka. Att du rör dig framåt. Regelbundet känner att du är på väg någonstans. Så att jag menar, alla de här, ska man säga, när man fastnar liksom. Eller känner att nu händer det ingenting. Det beror på att du gör ingenting för att du är paralyserad av rädsla. Och till rädslor då, hur påverkar rädslan oss? Men först vill vi förstå att kärnan av rädsla är att du gör inte saker. Liksom. Allting, och jag tycker det är ett bra sätt att se på det, att större delen av alla, eller stort sett alla misslyckanden kommer av att du inte gör det du egentligen vet att du borde göra. Det är ett bra sätt att se på det. Det vill säga att du behöver sällan mer kunskap. Det du behöver är göra det du redan vet. Och det är nyckeln till mycket. Och då vill vi förstå, okej, så på vilket sätt fungerar rädsla då? Eller hur påverkar det oss på dagarna? Jag tycker att det finns en bra liknelse, en bra story som ger en bild och liksom ett helt ramverk för hur man skulle kunna se på rädslor. Och det är att, om vi säger att vi plockar ut vår hjärna ur huvudet och så delar vi den på 2. Och så i mitten så finns hela limbiska systemet och amygdalan liksom, som många pratar om. Som signalerar fight or flight eller rädsla. Och om vi istället då berättar en historia kring det här så börjar vi zooma in på amygdalan. Och så tänker vi att det finns ett litet kontor i den. Så i amygdalan finns ett litet kontor och ett litet skrivbord och en stol. Och så finns det en liten mikrofon på skrivbordet och så en kontrollpanel på skrivbordet. Och på stolen sitter en liten man som heter Hans. Som är din vaktmästare. Okej? Okay. Min heter Hans då, du får döpa den till vad du vill. Men poängen är att den här vaktmästarens roll i ditt liv är att han har följt med dig sedan du var liten. Och han ska skydda dig. Det är idén. Så att han ser ju dig växa upp.
Och han lär ju sig att ett barn till exempel hittar på mycket skit. Jag menar, den ska lära sig gå. Vi vet Elvis nu som ska lära sig börja springa in i väggar. Och det gör ont som fan. Liksom. Så att då är hans jobb då att skydda dig. Så att det han gör är då att han tar då de där små filmsnuttarna av att man springer in i väggen. Och så sparar han den. Det här ska jag inte göra igen. Liksom. Jag ska varna honom nästa gång han är på väg mot det här. Eller du springer ut mot vägen. Och så kommer du som farsa skrika nej! Eller plockar upp den rösten. Sparar den. Lär sig att det där ska jag inte göra igen. Eller jag vet inte, jag åkte cross mycket när jag var tidiga tonåren. Och då byggde vi sådana här crosshopp, liksom branta crosshopp. Utan landning. Utan landning, ja. Man fattade inte att man behövde landning. Jag smakade ju bara rakt upp och så stod crossen rakt. Och så slog man rakt genom styret. Och det är fruktansvärt smärta i alla fall. Så att det lärde sig ju min Hans i det här fallet. Han plockade ut den bilden, så nästa gång vi bytte ett ännu större hopp så lät jag min polare Johan köra först. Ja. Det är bra. Ja. Fantastiskt. Så han lär sig ju hela idén att han ska varna dig inför saker. Så är du på väg till jobbet, eller jag är på väg till jobbet. Och sen så närmar jag mig vägen vid bussen. Och sen så är jag stressad, så är jag på väg till trottoaren precis. Då kommer han fatta att det finns bilar, för det han har lärt sig. Så det han gör är att han plockar upp då mikrofonen från skrivbordet. Och så skriker han bilar i huvudet på mig. Och så plockar jag upp att det finns bilar. Så tittar jag åt bägge hållen. Och så kan jag gå tryggt över, eller hur? Så jobbet är då att han ska hålla dig trygg och säker. Då förstår vi ungefär konceptet. Men problemet med Hans då är att han kan inte skilja på vad som är inspirerande och vad som är livsfarligt. Så att han kommer svara på samma sätt när du ska åka på den här resan. När du ska upptäcka vad du vill för någonting. När du ska gå fram till killen eller tjejen som du är kär i. Så kommer han använda samma tekniker som han använder för att försvara för livsfara. Och då vill vi ta oss igenom, vad är de teknikerna då? Ja, men de flesta spelat tv-spel och har liksom varit gubben i spelet. Då har man en cirkel runt omkring sig. Jag tycker att det är bra att se det som att det är trygghetszonen. Det är där man tycker att det är bekvämt att vara, så man är större delen av sin tid där. Vadå? Vilket tv-spel då? En cirkel runt omkring sig? Ja, men har du spelat typ Dota eller? Nej. Jag tänkte typ Super Mario eller något. Okej, och du tänker Super Mario för 3D. Okej, du är en gubbe i ett spel som är 3D då, så du är FIFA då? Ja, ja, eller hur? Du har en cirkel runt omkring. Du har en cirkel runt omkring dig. Man måste förstå det. Ja, riktigt. Fattar, absolut. Man hänger med. Nu vill hänga med. Du har en cirkel runt omkring dig som spelaren du är. Det är din trygghetszon. Så du ser en bild att alla går runt med en sån typ av cirkel. Det här är trygghetszonen. Det är där du tycker att det är bekvämt att vara. Där har du varit större delen av ditt liv, så det är bekvämt där. Men när du blir inspirerad så kommer vad det än är du inspirerad som du inte gjort tidigare vara utanför trygghetszonen. Så du ska alltså försöka vidga cirkeln eller ta dig utanför. Och då är då hans jobb då alltså att skydda dig som att det vore livsfarligt. Och han har tre tekniker att göra det på. Och det första när du är på väg utanför. Stoppa en gång. Uh-huh. Det är jävligt svårt att gå utanför i FIFA, för den följer efter den där jävla cirkeln igen. Kan du bara följa med mig här nu? Det du vill göra är att göra cirkeln större, okej? Okay? Vi har cirkeln större på spelet, right? Så att det vill säga att du är intresserad av, om vi fortsätter med tv-spelsliknelsen, du är intresserad av att levla. Och du vill ha en större och större cirkel. Det är till slut vill du ha en cirkel som är lika stor som alla planer egentligen. Och vägen dit är att du ska kliva utanför den. Och hur skyddar han dig då? Det första han gör är att han plockar upp en mikrofon. Och så säger han någonting i huvudet. Rösten i huvudet. Eller? Och han vill skydda dig från att göra det. Men ibland så räcker ju inte det. Du fortsätter ändå, trots att du har en röst i huvudet. Och då har han mekanism nummer 2. Som att han drar i spakar och trycker på knappar på kontrollpanelen. Och då är din kropp igång. Du får ökad puls, du får handsvett. Illningar i nacken, svårt att svälja. Okej? Okay? Och det tredje, när han märker att fan, det funkar ju inte. Varken nervositet eller rösten i huvudet funkar för att bromsa honom. Då har han det sista verktyget. Som att han går ner i ett arkiv, plockar upp de här filmerna vi pratar om. Och så spelar han upp katastroftankar. Saker som kan gå fullständigt åt helvete för dig. Och det är sista liksom, utvägen. För att han inser att han håller på att misslyckas annars. Så du har tre saker att gå igenom varenda gång du ska gå utanför trygghetszonen. Och tyvärr så brukar de flesta bara stanna på nummer 1. Och det är vad vi kallar för ursäkter. Den inre rösten som säger till dig: du har inte tid. Du har inte pengar. Du kommer aldrig fixa det. Rösten i huvudet. Där stannar du. Men du vill förstå att det är en del av mekanismen för att skydda dig. Och du ska fortsätta ändå. Sen kommer kroppen som går igång. Och du vill fatta att det är också en del av processen. Och du ska fortsätta framåt ändå. Sen kommer katastroftankarna. Du kommer alltså se framför dig massa olika sätt på hur du kommer gå till helvete. Och du ska fortsätta igenom det också. För vad händer när du har kommit igenom det? Då är det som att allting bara försvinner. Och så tänker jag, vad fan har jag inte gjort det här tidigare för? Ja. Och det som har hänt då är att du har levlat. Din cirkel har blivit större. Mm. Ger jag en bild av hur rädsla funkar? Verkligen. Och det du vill förstå då är på vilket sätt vi konstant då har rädslor i vårt liv.
på grund av att vi ska skydda oss själva. Vi ska befinna oss i rutiner. Ett litet liv, så litet som möjligt. Därför att din vaktmästare vill hålla dig där. För den ska skydda dig för livsfara. Och vårt jobb är då att träna vårt nervsystem och vår vaktmästare till att gå med på att livet ska bli större. För att när du har levlat, om man säger så, så helt plötsligt har du en annat svängrum. Vi alla har varit med om att utmana rädsla på ett område, så blir det större på andra områden. Jag jobbade med en klient här för några år sedan som kom till mig med fobier. Han var rädd för både flygskräck, det var torgskräck, det var klaustrofobi. Och vi började lära honom den här typen av metodik och lära honom exponering. Alltså det vill säga att du ska utsätta dig för rädslor. Så han var peppad på det och han fick en massa olika övningar han skulle göra. Och en var ju då att såklart utsätta sig för det. Så han ställde sig framför på en publikhav på konsert längst fram. Liksom. Det är tufft när man klaustrar förbi. Och vad händer i hans nervsystem, tror vi? Rösten i huvudet på vägen dit såklart. Känslorna i kroppen, är ju total jävla panik. Och katastroftankar av att jag kommer dö och så vidare. Men han gick med på att han skulle ta sig igenom det. Andas igenom. Det fick ändå olika verktyg igen komma in på sen. Men vad händer då på andra sidan av det? Det är inte bara så att det är lättare för honom att klara av att stå i publiken. Där vill han inte ens vara. Det är lättare för honom att flyga också. Men utöver det så tripplar han försäljningen under den våren. På grund av att han börjar säga saker som han har tänkt att han ska säga till kunderna men inte vågat. För mod är en muskel. Precis som biceps. Ifall du tränar upp det på ena området i ditt liv så kommer andra områden bli större också. För det är samma mekanism. Och det är det som är sjukt inspirerande med rädsla. Att förstå att, okej, så vad ska jag gå igenom? Vad händer för mig? Jag har ett problem i mitt liv framför mig. Johannes har nu sagt att allting handlar om rädslor. Ja, det gör det. Därför att du kan ganska snabbt formulera ett nästa steg för dig själv. Men vad gör rädsla med dig? Jo, genom att det finns en mikrofon där han säger saker i ditt huvud för att skydda dig, så kommer du glömma bort vad det var du skulle göra. Och det kan de flesta relatera till. Du blir inspirerad, tänker, det är precis det här jag ska göra. Och sen har du glömt bort det imorgon. Därför att han har sagt ett par saker till dig och sen är du inte kvar längre. För att han vet precis vad han ska säga. Han har tränat hela sitt liv på att hindra dig från att göra saker. Så att när det kommer saker som till exempel, jag har inte tid, jag har inte pengar, jag har inte resurser, då måste vi påminna oss själva och argumentera ner honom. För någonting vi verkligen måste ta med oss och förstå när det kommer till alla typer av ursäkter, det är att kärnan av att sätta nya mål för sig själv är ju att man saknar resurserna för att uppnå målen när man börjar. Du har inte tid, du har inte kunskap och du har inte pengar. Så det kan inte vara ursäkterna. Hela idén med ett mål är att du saknar just det. Och nu ska du bli bättre. Om du hade haft förutsättningar när du satte igång, så hade det varit en köplista, inga målsättningar. Okej? Så det du vill bli bra på är ju att ta reda på hur du kommer fram till de resurser du behöver för målsättningen. Det är hela den personliga utvecklingen. Att sätta mål handlar ju inte om att uppnå målen i sig. Det handlar om att bli personen som förtjänar dem. Det vill säga en större cirkel. Så vi kan ju ganska rationellt när någon annan pratar om att de saknar tid, resurser eller andra ursäkter komma på att det där stämmer ju inte. Men det gäller att göra samma sak gentemot sig själv när man befinner sig där. Och då vill man ha någon typ av liknelse eller någon typ av berättelse som förstår att aha, det kommer alltid se ut så här. Och det jag behöver göra är alltså först utmana rösten i huvudet eller ursäkterna. Och sen behöver jag förstå att kroppen kommer reagera. Och att jag kommer att spela upp en massa scenarion. Och bli bra på att i de här scenarierna som vi snackade om i första avsnittet, styra om dem. Träna på visualisering. Så att du kan börja se hur det går väldigt bra istället. Och kunna kliva igenom. Så att du kan levla. Mm. Bara som man vet om de där grejerna gör att man har kontroll på det. Alltså betydligt mer i alla fall. Och att man kan liksom klara av sina rädslor betydligt lättare. För då vet man, okej, nu är det här läget igen. När min kropp kommer reagera på det här. Nu kommer de här svettningarna och svårt svälja, de här ilningarna, katastroftankarna kommer och man kommer att, sen kommer det komma olika typer av bortförklaringar. Och det blir, ja, jag jobbar ju själv ganska mycket med de där grejerna. Jag förstår det, för du har utmanat dig själv enormt mycket antar jag under hela den här resan och fortsätter göra det. Ja. Och jag tänker bara på, hur har du själv, för det här tycker jag är spännande, om du kan bara tänka kring det kort. Hur har du själv sett på den processen? Alltså, varför har det ens varit möjligt för dig att utmana dig själv? Alltså, hur ser du Men för mig är det lite grann så här. Att när katastroftankarna kommer så är det också en annan gubbe som sitter bredvid. Eller någon annan i alla fall. Som säger att nu måste du göra det här.
För att då vet jag, okej, nu reagerar jag på det här sättet. Det är något jag absolut inte vill göra. Och det är ett tecken på att jag ska göra det. För det är ett tecken på att nu kan jag växa. Just det. Så att det blir ganska, för mig är det också en kompass som ligger där. Så att i varje läge jag känner så här, fy fan, aldrig i helvete att jag vill göra det här. Alltså aldrig. Då blir det så här, spännande. Nu är det hållet det måste gå. Och då vet jag så, nej, jag måste gå. Det är samma sak varje gång jag ska ta hissen. Jag bor på plan 5. Det är ganska långa trappor upp. Vilket är ofta ganska, eller det är ganska drygt. Varje gång jag kommer till hissen så tänker min ena liksom röst i mig själv, bra, ta hissen och upp till plan 5. Och den andra säger, du har aldrig tagit hissen i ert liv. Jag har gjort det. Du har aldrig tagit hissen i ert liv. Och du börjar fan inte ta hissen idag. Och då är det så här, jag kan inte gå emot den. Då tar jag trapporna. Så att, sen så tar jag hissen, jag har jobbiga grejer att bära och sådana grejer. Då kan jag ta det eller åka med Elvis eller något. Men annars tar jag alltid trapporna. Mm. Så att, det är lite grann exakt samma röst här. Bra, nu kommer den här rädslan och då bara, okej, då måste jag göra det här. Nej, men det är ju, och så där har det varit under hela livet. Mm. Sen är det jobbiga med saker. Det är ju när man inte har bevisat för andra att man har klarat saker, så kan man få ganska mycket skitsnack runt omkring en också. Nu kan jag göra ganska mycket saker, för att jag har gjort ganska mycket saker. Så folk tycker att också att jag har på något sätt någon typ av hit rate. Och folk tycker att vad jag än gör så finns det någon tanke. Och det blir, det är inte lika svårt för mig att göra saker som är läskigt. Mm. För att det är den här omvärlden också kan gå på. Men ta bara när jag startade Framgångspodden. Så var det ju folk som började snacka skit om det. Vem fan tror han att han är som startar den där? Tror han att han är någon framgångsguru? Vem tror han? För namnet är ju ändå rätt osvenskt i det. Att man döper till Framgångspodden. Mm. Men det var ju mer att jag ville inspireras av alla de här människorna. Hade ett gott så här, uppsåt i det. Men det är också så här, krävs ju, om man börjar tänka för mig katastroftankar där. Vad ska alla, när jag lägger ut på min Facebook och 1000 pers ser. Och att eventuellt så kan x antal 100 de börja snacka skit om mig för att jag gör något. Eller börja, det är klart att det krävs mod för att göra och våga gå emot grejer. Och erfarenheten du får där av att göra saker är att helt plötsligt så gick det att göra det. Då får du bekräftelse på det och att andra människor också gillar det. Ja. Och då är det lättare att stå emot åsikter. Men sen kan jag också vara så här, för nya saker som är, så kan jag också se tillbaka på gamla grejer jag har gjort. Som har varit sjukt läskigt. Eller jättejobbigt. Och tänkt så här. Klarar det här. Då kan jag klara det där. Och en av de grejerna är ju. Att jag gjorde lumpen som röjdykare. Och då har jag den här grodan här. Okay. Och den får man ju när man klarar det. Och då vet jag att. Det var ju ett jävla helvetesår. Och då genom att jag har haft det helvetesåret. Då kan jag gå tillbaka så här. Det där var inte så himla farligt. Just det. Det där, jag har gjort det där. Så att man går tillbaka. Men jag tycker det är kul att utvecklas. Och utvecklas man som du har pratat om också, då kommer rädslor, alltså rädslan kommer konstant hela tiden. Man måste vara modig för att göra saker. Och gör man som alla andra, då får man ju samma resultat som alla andra också. Det är ju lite så. Ja, men du trycker ju direkt på principer som jag skulle säga att om du ser någon som utmanar sig själv så har den där typen av taktik. Det är gemensamt för alla. Det vill säga en del är att ofta ha nästan till och med en maniskhet eller till och med en nerv som vill utsätta sig för att okej, nu är det läskigt här. Jaha, fan också. Det betyder att jag måste göra det. För att man har det liksom satt i sitt system. Man inser att jag vill ha ett större liv och jag tänker inte tillåta rädslor hindra en. Det är ett mindset liksom. Och i det mindsetet kommer du märka att om du börjar intervjua och fråga kring vilket du gör nu såklart, så kan man se gemensamma nämnaren är att det tenderar att vara så att de som är modiga är till och med använder rädslan åt andra hållet. De är mer rädda för vad som skulle hända om de inte gjorde det. Det vill säga att det är fortfarande så att de är rädda. Det är bara att de är mer rädda. De använder rädslan till sin drivkraft istället. För de är mer rädda för vad kommer jag förlora på om jag inte gör. Vem kommer jag bli då? Eller på vilket sätt kommer mitt liv krympa? Om man tar den här liknelsen med cirkeln igen. Så kommer snarare cirkeln börja kväva mig istället. För det är det som är insikten när det handlar om muskler. Okej, mod är en muskel så du tränar upp den så blir styrkan större. Men vad händer om du inte tränar den över tid? Vad händer om du börjar bli defensiv? Eller håller tillbaka? Ja, då börjar den långsamt att krympa igen. Det är en väldigt stor insikt. Därför använder många det
rädslan som drivkraft. Och påminner sig själv om när jag gjort det bra tidigare. Därför blir det så viktigt för mig när jag tränar någon att hjälpa dem till de första stegen. Det är därför jag pratar så mycket om vuxenhet. Alltså det här med att tidigt fatta egna beslut, stå upp för dem, klara av att gå emot andra människors åsikter. För tränar du upp det modet där, de musklerna så tidigt. Alltså. Det är helt avgörande. Vi träffar ju folk i vår omgivning konstant hela tiden som säger, som försöker hålla tillbaka. Alltså vad man än gör så försöker folk hålla tillbaka. Nej men du som har det så bra, du som gör det där. Och man kollar bara på, man sitter på en arbetsplats där övervägande del har jobbat ganska många år. Så det är klart att ingen kommer pushen att utvecklas framåt eller att säga upp sig eller gå en annan väg. För att de flesta själva vågar inte göra det. Nej. Och sen också om man ska göra någonting mer som andra inte gör, då behöver man ju göra den här skillnaden som gör den här skillnaden. Och sen också kan jag se att man behöver inte jobba mycket hårdare än alla andra. Det viktigaste är att man gör någonting annorlunda än alla andra. Och då är det också läskigt. Mm. Alltså att om alla lägger 10 timmar på att göra exakt det här, på att sitta i den här fabriken och sy exakt samma tråd och samma nål hela tiden. Man kan lägga 10 timmar då på att ställa sig utanför fabriken och göra något helt annat. Men bara att man gör något helt annat kan det bli. Och rätt vad det är så är man chef i hela fabriken istället. Där man hälsar alla välkomna. Och sen så är det blir så här. Bara man gör någonting annat som andra inte gör så kan det också gå jäkligt snabbt. Kolla bara på, jag tänkte på henne igår, Greta. Mm. Som har... Och jag tänkte så här, fan vad häftigt med en sån människa som förändrar världen på det här sättet. Så hårt. Alltså att Obama, alla pratar om henne. Alla de största i världen inspireras av henne. Och det hon gjorde var att göra... Alltså hon har ju inte jobbat liksom tusentals timmar mer än någon annan. Men hon har gjort helt annorlunda saker än vad andra inte har gjort. Och testade massor av saker. Men sen när hon strejkade från skolan för miljön. Så flög det. Utan bara, alltså då flög det så jäkla hårt också. På ett år så bara så en världsenhet. Och har, det är fan hundratals länder som följer henne på allt. Och nu har hon en så här extrem maktposition där. Och är de största grejerna. Men det handlar ju bara om att hon har gjort andra saker som andra inte gör. Hon har inte haft några kontakter in på någonting. Eller bara hittat twister. Men skulle hon fortsätta gå runt med plakaten. Och bara säga så här... var en aktivist för miljön, så skulle ni inte ha lyckats på det här klassiska sättet. Det finns många exempel på det där. Alltså. Det är häftigt. Alltså att det är, sen är det mycket tur, timing och sådana grejer också. Att man kan ju testa 100 olika sätt och alla är fel, men då är det bara att fortsätta. Och... Ja, och det är ju så stor del av mitt jobb att så här, jag tror ju inte på att ha föreställningen att man vill lyckas över natten. Jag skriver om det ganska ofta. Man vill inte ha ett mindset. Alltså, du vill inte slå igenom idolmässigt. Därför att det är väldigt få som kan hantera det. Och det är väldigt få som mår bra av det. Jag skulle inte gå för det. Jag skulle bygga för att snarare bli personen som långsamt förtjänar det. Sen om det händer, det är väl fantastiskt. Men att förstå att det som har hänt då är att du också har fått en enorm tryck motsvarande gymmet. Det som händer är att du istället för att träna upp musklerna långsamt och kunna lyfta mer och mer. Så är det någon som säger så här. Idag min vän så är det 250 bänk. Varsågod. Och då gäller det att du har teamet runt dig som hjälper dig att bära skiten. Alltså. Verkligen. Det blir sjukt tufft annars. Du får ett helt annat tryck. Vilket människor som har tränat över lång tid kanske kan hantera på ett bättre sätt. Därför tycker jag att det är så värdefullt att få privilegiet att komma in i sammanhangen tillsammans med den typen av människor. Oftast när det smäller. Och det är så här, shit, nu har vi 250 kilo här. Hur ska vi bära det? Ja, det kan du inte bära. Så nu måste vi sätta teamet runt dig. Så det är mitt perspektiv på det. Hur ser framtiden ut för dig nu? Eller framtid? Vad händer? Vad som händer? Vad händer? Jag fortsätter köra min turné. Vilket är sjukt inspirerande som sagt. Den blir bättre och bättre på grund av att människor upplever jag. Följer med i flöden. Lyssnar på poddar. Lär sig mer om sakerna inför. Och kommer dit preppade med frågor. Så det känns sjukt kul. Och vi fortsätter köra nedslag. Det finns på johanneshansen.com/live. Där hittar man biljetterna till det. Jag fortsätter köra min egen podd. Där jag då plockar livsproblem som jag får frågor på. Och sen skriver jag ett par notes på det. Och sen kör jag liksom en reflektion på just det problemet. Gör jag. Så det finns alla möjliga olika typer av ämnen utan på det. Den finns på alla kanaler också.
Släppte ljudböckerna alldeles nyligen, både Fuck Your Fears och Tough Love på Storytel, BookBeat och de vanliga plattformarna. Och sen utöver det så fortsätter jag rulla på klienter som är det större delen av allt jobb jag gör. Jag menar, eftersom jag har de här medierna som pratar om vad jag gör som man kan köpa saker till, så ser man ju inte att det jag lägger mest tid på dagarna när jag sitter i möte med en person så här. Det är allt från artister, lite ruttare, företagsledare, entreprenörer. Och sista frågan där. Tar det fortfarande 27 000 kronor i timmen? Det beror på. Men jag, absolut. Det är ju oftast inte mindre. Nej. Nej, men jag... du har sånt fokus på dem där. Det är inte jag. Det är inte lyssnaren som... Nej, det är lyssnaren. Okej. Okay. Jag kommer till lyssnarfrågor, eller hur, Art? Ja, jag ser det. Okej. Okay. Jag ljuger inte. När någon säger jag ljuger inte så brukar de ljuga. Okej. Okay. Men jag ljuger inte när jag säger att jag ljuger inte. Introduktioner ska man räkna med. Om man är intresserad av en introduktion. För att dels så har vi så här, en lista på människor som vi bokar introduktioner med. Så då tar du kontakt med magnus@johanneshansen.com. Och sen så berättar de din utmaning och problematik. Oftast tar han ett samtal med dig då, så vi kan se på, okej. Hela min liksom, innehåll handlar om att ge värde. Så att jag är intresserad då, okej. Så vad är det specifika problemet eller utmaningen du har? Och ni snackar om det. Det kan vara så att vi hänvisar dig till Open Session så kommer du dit först. Det kan vara så att du lyssnar på poddavsnitt först och du får värde på det sättet. Så du kommer in i metodiken. Eller så går du direkt in då och så får du erbjudandet om en introduktion. Då tar vi oftast, beroende på hur vi ska lägga upp den, 10 till 20 000 kronor för en introduktion. Och det är liksom vägen in till programmet. Och sen så designar jag ett upplägg där. Och vad det kommer kosta under ett halvår eller ett år. Räkna med att det är mellan 125 och 250 kanske. Då har du liksom en bra prisbild. Och sen så lägger vi upp det, de antalet pass beroende på vad vi ska lägga fokus på. Vissa är det mer specifik träning inför prestationer. Så att det är att de ska upp på scener, ut på planer, in på du vet. Och då ska jag jobba med teamet och ser vi det. I andra sammanhang så är att man kommer till en ledningsgrupp och så träffar man sig under ett antal pass. Men i de flesta fallen så är det en person jag träffar över tid. Och då är det var tredje, var fjärde vecka. Ja, coolt. Du, svinroligt att ha dig med, Johannes. Mycket kul att vara här. Spännande samtal. Ja. Intressant. Givande. Tack för det. Ja. Ha det bäst. Detsamma. Stort tack att du kollade på den här videon. Och hoppas du gillade det. Du får jättegärna göra mig en tjänst. Och tryck tumme upp om du gillar det. Och även subscriba på kanalen. Så kommer du få massor av härliga, grymma grejer. Tack för att du kollade.